de som går upp på läktaren, det är, jag gör ju mer än dig. Och så kommer jag, och så tror jag att jag vill ha två hunters för misdirect på varsin sida. Ska vi, det låter väl bäst, eller? Mm. Inga såpöblor. Men vi bör, det blir ju, det blir två hunters plus mig, det är ju tre, plus en healer, och så. Och en tank. Och en tank, så att det går ju inte. Det är två hunters, shunner och en healer och en tank. Ja. Vilken tank du vill ha? Det är den som har två impales, det kommer vara... Ja, ah, är det så man måste göra? Okej. Okay. Så det kommer bli varannan tank. Okej. Okay. Men då är det jätteviktigt att man redirecta, misdirecta menar. Jag tänker hur det är... är det någon healer som känner att de vill gå upp? Alltså Hunter och är ganska svag helt ärligt. Som är kvittad, jag kan ju göra det liksom, men... Okej, okay. Men då sätter jag... Nej, jag vill... Jo, men vi tar mordad uppe. Jolle laggar ju så. Och du kan vara bra där nere. Men ska vi skita i att ta båda hunters då? Ja, jag tycker det räcker med en i så fall. Då tar jag en ward. Då skickar jag soap bubbles. Alltså det räcker med att säga att jag kan ju gå åt ett... Alltså till exempel, den ena tanken kan ju gå åt ena hållet. Men så länge... så kan man ju gå med misstryckt åt andra hållet. Det är sant, det är sant. Ja, exakt. Ja, det är sant. Ja, men då... Athorny eller Ashai, någon... Vem? Någon utav er? Eller vänta, du är väl så här, då byter jag alltså, båda handen. Alltså jag skulle väl kunna göra det. Nej, men vi gör så här, ingen utav er går upp. Så här gör vi. Borde vi ha ett bra AOE-DP. Nu har vi ingen misstryckt där uppe. Just det. Då kommer du bli knullad om du drar din starpa. Så där. Nu är det lagt. Okay, vi kan... Är alla inne? Nej, Jepro är inte inne. Jag vet inte om Dinka är inne eller? Jo, nu är han uppe. Han var bara där nere. Om alla bara kunde komma upp hit. Är det fest? Ja, kan lägga ut den. Nu måste jag göra det. Fy fan. Vilken taktik sa att vi skulle göra nu igen? Så att jag kan säga det till han. Tar du upp? In i pelarna. Ja. In i pelarna direkt bara. Antar att alla bara går... Den som, alltså, försöka stå range stacka runt den penan som är äldst. För att om man tar den som kommer tidigast utan bort den, då får man ingen pena på katten och går på helvete. Alla bara försök alltid stå hyfsat nära den som är äldst, den äldsta penan. Och stå aldrig i den där jävla elden, bollarna. Men det, ibland försvinner den äldsta penan, är det inte så? Jo, alltså det är alltid typ två penar uppe, och sen alltså har man en tredje, då dör den första. Och sen alltså har man fjärde, och dör den andra. Om du drar in den tredje, då kommer den andra försvinna, så det är bara en fjärde och ingenting annat blir kvar längre. Flytta till den nyaste hela tiden, bara så är det ju... safe. Säger folk om 4 eller 5 healers. Fem stycken. Alltså han sitter och säger att han vill dra Deterrence, men det låter så jävla onödigt. Alltså visst får man War of the Crown, visst får man tillräckligt från 10 rounds? Ja, man får War alltså, du får mer tillräckligt. Ja, precis, så att jag fattar inte... Sluta... Nej, men, så länge ingen dör och resetar men det, the crowd, du förlorar War of the Crown när du går in i pelaren, det är det. Ja, men... Jag får med att det här borde ju gå ändå. Ja, precis, det blir clear trash, såklart. Så länge ni rensar läktaren med alla snubbar så är det ingen problem. Ja. Och så är bara att man får Glory of the Crown när man dödar. Vad sa du att det hette? Inte jätteotippat i en gladiatorarena kanske. Alltså man tappar ju inte Crown när man är innan i elden. Det är bara om man dödar sitt tag genom att tappa. Är det så? Nej, de fan är det gör när man börjar minst. Om man drar in dem med elden så förlorar man Roar of the Crown. Okej, den där röda marken åt det hållet går alltid tanken med... Och sen så går ni ut med Misdirect och startar åt andra hållet. Okej. Så att alla vet när de kommer. Jag kommer gå med dig. För ja, då kommer fan dö annars. Och sen så när vi kör bossen, alla DPS som står bakom bossen så att det blir lätt att dodga eldbombarna. Ja, ja det är... Bara stå så stackat som möjligt. Han bara stack upp bakom, alltid. Det kommer alltså, vara nej, man kan inte stacka. Då kommer man ta skitmycket snö. Jo, alltså, du stackar. Jo. Jo, du ska stacka. Nej, alltså, jo, du stackar. Du måste stacka. För om man inte gör det, då bara, men jag ska fly ut ur den och så springa in med en annan. Kan ni tanka också? Hörni. Det är de spanelserna här.
Problemet är ju liksom att alltså den spritt, den så den damagen som alltså om man stärker upp, den är så obefintlig så att alltså det är 77 000 fys på alla hela tiden. Ja, men du ska ändå inte stå i den där, du ska ju flytta dig ut dig. Men vad, jag tror inte Linus pratar om samma sak. Linus, alltså, alltså, den där chargen är så obefintlig. Det är 77 000 på Mystic, det är fan en del när du ska tala varannan sekund på hela raiden. Du måste stärka. Ja, men man behöver inte alls stärka. Alltså jag har aldrig stärkat. Nej, eller hur? Nej, vad fan? Jag har aldrig heller gjort det. Döda bara tigen. Alltså, man måste pratar vi om flame ihop. Nej, alltså, jag vet, du vet att han chargar. Alltså att alla milis ska stärka bakom bossen. Ja, men det är ju helt klart. Ja, det är ni säger, jag uppfattar det som hela. Ja, precis. Alltså, ni säger ju alla. Då låter det som att alla ska stärka. Nej, ska alla mig. Nej. Jag sa det ju helt klart. Ja, då är på samma sida ändå. Vi har ju markat tank sen. Den tanken som inte tankar bossen står man på. Punkt. Alltså om man är melee. Du ska, den andra tanken står också framför bossen. Det är bättre att man sätter den på en DPS. Alltså, båda tanken kommer inte stå på varandra. Men vänta, vad sitter ni och säger? Det finns ingen det är ju... Alltså så länge ni står bredvid varandra ni tåntar så är det ju... Ja, och så spelar ju ingen roll. Man har jättemycket tid på sig att flytta på sig när man gör Berserk Rush också. Och om ingen dör så kommer han ju inte byta håll. Vi behöver ingen deko för maskgrupp, det var bullshit. Är det något som är oklart? Eller ska, är det någon som inte vet vad man ska göra? Så kan vi bara gå igenom det lite. Kan vi bara förklara för i så fall. Annars så tycker jag bara att vi försöker. Och tigrarna har prio nummer ett också. Alltså tigrarna in i elden. Ja, men det går mejligt på tigrar också. Nej, det är bara nej, range. Det bara range. Så fort vi pullar, hoppa ner och döda tigrarna. Nej, nej, hoppa inte ner och döda några tigrar. Okej, okay. Då vi bara prova då. Och kom ihåg att vi ska ta... Alla range måste targeta tigrarna också, döda dem. Ja. Ska vi... Ja, okej. Okay. Vi checkar sen bara. Bam, bam. Jag var snabbare, tror jag. Hero i början. Max. Var är det DVM? Vart gick den här klamydia? Han kommer. Five, four, three, two. One. Och kajtan till den här då. Och den där får ni inte analys. Stå i jag kommer att sidesteppa till vänster och sen gå tillbaka igen. Alltså jag vill bara så hela tiden. Jag kan nog lika bra ta höger. Försök att ta den här som är längst till, till höger när, nu i Berserk Rush. Vänster menar jag, ursäkta. Adrilla? Han står perfekt så. Sen så är det den i mitten här. Och detta är varför vi ska vara stärkare. Okay. Sådana grupp 1 går upp, ingen annan. Slå på han så är det säkrast. Misdirectar högra sidan till Marcus. Jag kommer gå åt höger. Det är väl vänster det där, hur säger man? Akta bomber här upp också. Akta den katten så kommer den här grabbar.
Vi är här uppe tills vi blir nedkastad. Jo. Är det någon mer? Jag tror de kommer respawna. Var beredd på att de kommer respawna. Gruntsen respawnar alltid. Jo. Men jag är ju rätt långt ifrån där. Ja, att Thorne håller på att dö så kan du borde gå till honom. Five, four, three, two, one. Beware. Alltså det, jag misdirektade den sidan som var till vänster om mig. Sen om man står lite olika så... Blev det fel? Jag tror jag misdirektade fel sida. Okej. Okay. Vi fick ju allting på sig, tror du var rätt, eller? De där katterna. Max, du måste se till att du är nära en pelare varje gång. Och inte den som jag gjorde som försvann. Nej, det är väldigt oturligt. Så nu är den till höger till exempel. Det tjejerna höll snart igen. 5, 4, 3, 2, 1. Hoppar jag upp den en gång och byter om och synar. Eller vad säger Marcus? Kuken. Det var inte så bra det här, fuck. Ja, det är bara att köra på. Har ingen ser. Vi har ingen misdirect här. Jag följ efter nipple här bara, alla som är uppe. Jag aggro på jättemycket nu. Ja, det är lugnt. Shit. Se till att inte... Ja, det där borde ju inte hända hörni. Vi hade ju två healers uppe nu. Var det så mycket? Jag tror jag dog av aggro. Jag får inte stå i bomben, vad ska jag göra i det? Ja, nej men jag dog. Vi alla dog av aggro. Vi har en CR om 20, så... Men fortsätt bara. Jag har fortfarande en healer kvar här uppe. Det är jag inte. Nej, jag tror att du är ens... Jag vet inte om du är... Nej, jag måste ju hoppa ner alltså. Ja, hoppa ner. Du har ingen DPS kvar ändå också. Vi har en CR. Kan vi resa en healer, eller? Dra upp mordad. Resa inte mig! Nej, vi behöver en hunter som är uppe för Warriors verkar inte ha lika bra och Etherett, ni har ingen, det är ingen trash så att säga. Har vi ingen banner eller någonting han kan dra? Jag vet inte vad det var, men vi alla dog utav aggro i alla fall. Men jag känner att vi kommer att vi wipar ändå så att folk... Ja, nu är det dags, nu kan du wipa. Hoppa ner i Tigerblitzen bara hörni. Eller gå in i elva. Nej, vad som helst. Men det där är hela fighten. Ja, alltså det är inget mer än sådär. Det är face roll. Alltså det är skitenkelt. Ja, men vi klarar oss mot den här jävla... Alltså vi har dem på 30%. Lord of the Crow ligger rakt på mitt raid UI. Så jag kunde inte heala alla. Vad tråkigt. Vill du fortsätta gå upp nordad eller ska vi ta upp en annan healer? Känns det helt okej? Ja, då fortsätter vi som det var. Men gå inte upp igen, Jolle. Stå inte i mitten. Stod inte i mitten, stod på ytterkanten. Var det någon utav oss som inte var in? Det var fem pers. Ja. Jag stod på ytterkanten av elden. Vem var det som inte kom upp som skulle gå upp? Alltså fan störande, den jävla hunten är, men ja. vad spelar det för roll? Hans jobb är så jävla enkelt. Jag måste bara fråga det här. Är det någon som vet om man flyttar på den här baren som ligger rakt? Har du move anything så går det ju. Vad fan nu är det för någonting? Vad är det för bar? Det är ett add-on. Men annars det är den här baren som kommer upp i mitten längst ner. Ja, ah, han menar du vet den där, precis, Road to Crowd grejen, okej? Okay? Ja, men testa reloada, eller? Utan raid eller utan oss, man. Nej, jag inser den jävla move anything skit. Oj, vad? Men det där folk hoppar ner i... Jag tror faktiskt det är damage. Jag tror faktiskt det är också. Men vad heter det? Se till att ni inte att vänta bara melee och range, gå inte in i den här cirkeln bara när det är chain hurl så att det inte blir det här misstaget igen. Vem var det som dog innan det dock? Det var någon som dog innan. Det var jag. Vad var det? Vad dog då Simon? Pelaren försvann när katten sprang mot mig. Jaha, ja men det... Classic. Ja, typiskt så här läge man bubblar på, men jag vet inte.
Ja, men det är sånt där, det är också sånt där att det är det som är problemet med att hålla. Och... det är alltid det, den som kommer upp först kommer försvinna liksom. Nej, men jag tycker att det här var så bra ut, var lite misstag där bara. Ska vi bara, vi kör en red choke och så kör vi bara igen. Alla, liksom, det där är ju hela fighten så att... Jag behöver boost. Jag failade ju sönder andra, jag försökte squeeza emellan en bomb och en eld och så ja. Tog jag båda istället. Och kanske inte optimalt. Jag saknar en buff. Vilken buff saknar spell du? Spell power. Det är mages det. Alltså det är svårt, jag vet att det är svårt att hålla reda på vilken... Innan vi börjar. Den här bubben är sin skit, nu funkar den. Ja, laddade du ner det? Shit. Ja. Flyttar saker. Ja, hur flyttar han den? Vänta, Slash move får du upp hela menyn. Ja, sen så måste man bara hitta den. Och sen lär det vara boss specific frames mitt i bordet. Och jag tror att det är någon utav player alternative power bar. Jag tror att det är någon utav dem. Jag är inte säker. Måste man kryssa i den eller? Ja, om du kryssar i den då kommer upp en vit rut. Och bra. Om den ligger, om det är den som, ja, du märker själv om det ser ut att vara den. Jag hittar den. Ja. Flytta man till ett bra ställe. Nej, jag lägger den på ett dåligt ställe. Ja, lägger den på ett skitdåligt ställe. Sådär. Okej, nu vinner vi grabbar. Vi kör en till ready check. Ho. Det kan vi göra grabbar, det är bara att tagga till. Det. Enkelt. Okej, pull timer. Five, four, three, two, one. Hero. Bra. Vi kör Hunter Hero. Vad intressant. What? Ja. Vem är det som är en sån hot pet ute, tänker jag då? Måste vara någon annan random. Ja. Vår är det den som experimenterar lite, kanske? Är det du? Shit. Kör du focusing? Nej, skitsamma. Fokus. Ja. Börja säkert rush om 5 sekunder nu så akta er med dig. Nej, ja, mina timers var fel. Där är den. Beware. Montau är död. Vad dog han av? Jag står i bomber. Okej. Okay. Kan någon annan se honom? Alltså, resa ingen. Ja, jag ska. Okej, men resa inte då. Resa inte. Resa inte, Madda. Vi sparar till healer. Akta för allt skit här i mitten. Ja, det vart rätt. 5, 4, 3, 2, 1. Beware. Oh, det där, okay. Oj. Det där buggar. Wipa det. Vi drar en wipa bara direkt. Hoppa bara ner och dör. Jag vet. Jag är inte helt säker på vad som händer för jag är här uppe, men det vart ju fel i alla fall. Han vände sig om. Ja, main mage blockade det, då bara drog han. Ja, ni får inte blocka. Man får inte blocka det där, för då kommer han vända sig om. Det är likadant, oavsett vem som dör så kommer han byta target. Så att gör inget sånt. Men det är sånt som händer. Det är någon som inte dör då. Ja, ju längre han springer den fasen, ju mer får vi Proud i alla fall. Men bortsett från det är farligt. Mm. Men alltså vi behöver ju inte den där jävla skiten liksom. Nej, men alltså, vi ska vinna snyggt. Vi hade ju, den var ju, om första tryet så hade vi ju kunnat ta om inte folk hade dött. Vi hade, Roaren var tillräckligt hög där. Ja, alltså första tryet efter första de personerna hoppade ner, då var det ju fan över 75 centifade. Ja, precis. Så att det är helt, det är bara att fortsätta. Som vi gjorde första försöket. Ja, men snabb reset bara. Är det någon CD vi måste vänta på? Bara säga till i så fall.
Annars så kör vi. Kan vi prova att kajta, inte kajta kagat i Fire Pillars, för då får vi mer DPS buff på min tur. Nej. Nej, men det gör vi inte. Vi gör så, vi fortsätter där nu. Vi har redan tillräckligt, alltså vi får ju maxad av att vi dödar allting där uppe. Mm, precis. Det ger också... Vi behöver inte mer än 100 liksom. Är du klar mordad? Ja, men varför inte, tänker jag. Alltså vi får ju ändå max. Vi har en hunter här som inte... 100 är max, vi får ändå max. Vi har en hunter här som inte är i TS, så att det är lättare om vi inte gör det. Ja, ah, okej. Okay. Och vi får ändå max ändå. Ja, men det är mest huntern. Ja, men skitsamma. Nu, han är redo, så en pull timer nu. Så crash nu. Beware. Akta nu grabbar, ni kommer kanske komma lite på den ansiktet. Fan. Dessa inte honom. Dessa inte DPS-er, alltså det är inte värt. Det är inte DPS-fight ändå alltså. Alltså, om man ser någon hålla på att fejla, om man är paladin, gärna bara släng en bot. Alltså. Då vänder han ju håll. Nej, han gör inte på dem. Jag vet inte vad nödvändigt säger mig på. Shit, den kommer ta mycket damage där. Ta bomber här uppe. Upp tanter i prylllandningen. Finns det någon där nere som kan se era? Ska inte hoppa ner, Atronix? Jo, vi har ändå alltid dött här uppe. Vi hoppar ner, eller? Nej. De respawn. De respawnar. Jaha. Arena sweeper om 4, det är Roman. Det är nedkastad. 2-1. Men vi klarar det där jävligt bra. Ja. Va? Så. Jag har resat tantprilla. Jag ska bara bli kastad miljoner gånger. Akta den nu. Ja, precis. Det var en bomb där. Ja, det var inte meningen. Döda tigen. In i en pelare om du kan, annars får du boppa dig själv. På tigen. Vi behöver upp Dennis för misstryck alltså. Har vi en till CR? Nej, vi har ingen CR. Två alltså, vi är fyra döda. Fortfarande ingen DPS race. 3, 2, 1. Asai, kan du gå upp? Ja, Asai får gå upp. Asai. Jag är död. Jag är död. Oj! Han är också död. Ja, men... Jag är uppe. Det går bra. Vi får köra så. Är Voxer? Ja, Voxer. Du kan ju trixa om du kan. Vilket håll springer vi åt? Ja, det är en bra fråga. Pullar från alla håll just nu. Ja. Akta bomben här uppe i Voxer. Kör bara från ett håll då, om inga mister riktar upp så länge.
Oj. Five, four, three, two, one. Har du sagt ner, Peppa? Ta den här bomber. Jag har 100% så ni kan hoppa ner istället. Vi har en rest. Ska vi resta för Misterick tills nästa, eller? Ja, jag restar Atorny. Gjorde jag den? Fick du den? Ja. Om ni har max fade behöver vi inte fokusera grunts lika mycket. Ta bara de stora eller bombers och bajslängers. Döda tigen. Alltså, alltså range måste se till att de är nära, att de är nära en pelare. Nu springer tigen alldeles för mycket. Five, tigen gör en AOE också när han dödar. Eller han slår. Börsa crush. Chain hull på det till. Nu kommer jag upp. Ja, vi... Ja, nu får du... Ja, precis. Vi, men vi har ju fortfarande en healer, alltså. Beware. Ja, dumt. Tappade vi favorn där för att någon dog? Där tappade vi jättemycket favor. Han gick upp igen. Jag är tillbaka igen, så. Jag dog av en bomb. Och där höger och vänster nu. Ja. Många av oss lever. Är det värt att fortsätta? Vi har max favor, hoppa ner eller? Ja, vi hoppar ner. Hoppa ner. Beware. Och nu har vi inga pelar uppe. Vi får en ny om 4 sekunder. Jaha, men han jagar någon. Pelar här nu. Akta nu, Jolle. Katten är på Jolling. Jolle verkar balla ut. Där är det. Ser vi ser på tanken. Vi har ingen. Vi får hoppa ner från direkt. Four. Men, alltså vi tar, jag går in, kommer inte. Alltså, impaling kommer bli dyr. No, ja, hoppa men direkt, hoppa ner direkt, hoppa ja. Ner direkt. Hoppa ner direkt, hoppa ner direkt, direkt. Whatever. Jag springer. Alltså hoppa ner direkt. Beware. Du vet, det är bara Berserk Rush där. Hinner du ta honta? Jo, jag har honom. Hur långt är det kvar till säga? För jag hoppar aldrig ner. Alltså jag åkte inte med upp. Nej, jag stannade ner och tankar bossen. Drygt en och en halv minut ungefär. Ja. Det är väldigt många dörrar nu. Ja. Men, vad heter det? Blev det problem av att vi inte hade några firepillar? Så jag är inte säker. Det såg ut som att det blev ett litet problem. Nej, det var inget problem egentligen. Okej. Okay. Nej, alltså det såg Lion fine ut. Katten var kajt och satt in, jag såg inte ihjäl någon under det momentet. Okej. Okay. Vad var största problemet då, grabbar? Jag. Såg ut som rätt många... Vet inte vad alla DPS'er dör av, alltså. Var det folk springer. Var det katten? För jag kände också att det var katten. Jag såg att varje gång jag hoppade ner så sprang katten väldigt mycket. Ja, då var katten. Ja, men det är just det. Ja, jag tror. Det känns katten, som att det är för mycket DPS som det är för snabbt. Katten tar alla fire pillars. Okay, ja, okej. Okay. Vad heter det? Fokuserar alla ranged katten? Men alltså, de kommer inte dö snabbt om vi har liksom 3 DPS döda en minut in i fight. Nej, det är sant. Det är sant. Jag vill bara kolla. Jag tycker det kändes som att katten tog för många fire pillars och så hade vi aldrig mer än en FP. Ja. Jag ska bara säga att alltså, katten men förstör katten, inte fire pillars. Ja precis, jag skulle säga det. Katten förstör aldrig. Han springer runt dem och så väljer han i, ja. Men han förstör aldrig pillaren. Okej. Okay. Det som förstör pillaren det är ju när de går ner själv och när Berserk Rush. Bort.
Nej, men jag vet inte, vad det känns som att vi tappar väldigt mycket DPS. Om vi inte hade tappat DPS hade vi haft mer på katten. Men hade vi liksom 60% döda? Ja. Nej, men katten måste ju dö tidigare. Folk springer inte. Ja. Nej, men det är bara att fokusera på att stå rätt, speciellt som range. Det är jättelätt, bara stå vid en pelare. Ja, och stå rätt från början så slipper man springa. Mm, exakt. Det jag gör som range, det är att när jag ser en pelare gå upp, då vad heter det, går jag och ställer mig bredvid den. Och det känns som att det, den här DPSen man förlorar. Ja, men den här DPSen man förlorar, den vinner man ju på att inte dö. Så att om alla DPS bara kunde göra det. Men annars så tror jag att vi fortsätter som vi gör. Vi får ju, som ni ser så har alltså vi ju auto crowd, så att alltså, folk inte dör. Skit istället för att pusha DPS. Ja. Nej, jävla kriden, ingen svarar alltså. Honom. Ingen, nej, svarar honom. Ingen svarar honom. Full fokus nu grabbar, vi kan fan ta det här. Vad skrev han? I love gillies. Gildy runs. No one leaves. Nu borde vi alldeles strax få börja crush. Beware. Spring. Vad hände där, Tan? Han var chargead. Ja, det var Mejle. Mejle måste akter. Nej, jag tog fel. Jag läste fel. Okej, Shane har. Five, four, beware. Three, two, one. Vi är kvar här uppe tills vi blir nedkastad nu då. Bra, det hörs. Döda tigern nu. Alla är range på tigern. Ska inte den fasta i den här pillan? Kan inte gå in i samma pelare. Ja, när han kommer ut så är det ungefär 5 sekunder till att han kan få en del på Elfsat igen. Han väljer också sin target långt innan han börjar springa. Han gör det så att man vet om han är jagad. Five, four, three, two, one. Mm, in där. Nu ser jag, vi har ingen, okej. Beware. Marcus?
Är Marcus DC eller? Jag är inte uppe, vad menar du? Men ju. Nej, jag, det blev ingen misdirect. Nej. Det var inte, jag hade aggro, det har varit lite förvirrat. Akta bomberna i alla fall. Akta bomberna. Vad fan var det? Bomber. Ja, jag tyckte inte jag var nära någon. Ni borde hoppa ner. Healern där uppe död. Ingen. Ja, jag visste inte att han var död. Ja, ni båda. Nej, de är lite svåra att se. Han är på rätt hög procent, så dra en wipe. Vi tar wipe. Ta wipet. Nej, wipa. Mejle måste försöka vara försiktig där så vi inte dör. Vi tappar så mycket DPS. Du gör ju rätt bra DPS också, Trans Nation, så att det vore bra om du inte dog av det. Alltså så, man har ett bra tid på sig att flytta sig. Ja, precis. Och så. Han vänder sig också, så att det finns ingen ursäkt till att dö där. Det behövs ju precis en healing. Vi borde nästan, alltså jag tror nästan vi borde ha en till healer. Nej, vi behöver inte mer healers. Ja, exakt. En till DPS. Ja, alltså det är för mycket med fem. Ja, men när folk dör, det är för att folk failar. Ja, precis. Ja, men Simon, du kan nog gå DPS då. Om du känner för det. Nej, men det fanns sant, vi behöver inte alla healers. Ja, nej, vi ligger liksom på så här 17-19 000 HPS och då gör man verkligen så mycket man kan. Ja. Typ all damage här går ju att ducka för. Ja, precis. Jag vet inte om ni mailer vet om det, men om ni står utspridd runt bossen, då blir det väldigt svårt att dodgea elden. Det är bättre om ni står ganska så klumpat. Att den här elden läggs under er, så att om ni alla står utspridd, då kommer det inte finnas någonstans att stå. Ajt. Det kanske vore bra också om tanksen sprang åt samma håll när de är där uppe. Ja, Jag vet inte vilket håll Marcus spring till höger. Du ser den röda markern. Dit springer tanken alltid. Dit ska du springa. Kan någon med repair mount mounta plix? Ja. Men vi kör ett par tries till, så annars, om vi inte tar det så fortsätter vi på söndag. Vi kör till halv, så det låter som en bra. Det låter bra. Vi kör en ready check här. Men det är bara, vet du, städa upp alla misstag så har vi där. Okej, okay, pull timer. Kommer nog Berserk Rush snart. Beware. Bra. Inte för bomberna box. Akta knockback nu, Millie.
5, 4, 3, 2, 1. Five, four, three, beware. Rip. Vad händer där? Får tänka. Oh, fuck my life. Vad resta mig? Du är inte i line of sight där nere, tror jag. Nej, ni är i den här gropen. Helvete. Vi får gå dit och bara resta honom. Det går. Ja, men vi... Ja, fan, jag dog där. Du har bomben. Ja, var inget bra. Fortsätt. Vad heter det? Sweetfall, du får gå upp istället för mig. Five, four, three, two, one. Beware. Vi tar en stack svar nu istället, Marcus. Ja. Oj, du hade. Shit. Sorry. Jag trodde du hade två. Nej, ni var för snabba då. Ja. Nej. Ja, fan. Vi har ingen CR, så jag tycker vi wipe och försöker igen bara. Det är inte en CR på en minut. Jag borde inte ha dött av bomber, men jag vet inte riktigt vad som händer där nere. Ja, fuck up. Okej. Okay. Jag såg på streamen när köttet flög från Dinkas kropp. Folk står inte vid eldpilarna heller direkt, så... Gör det. Ja, så alltså, står vid eldpilarna så är ni beredda att gå bakom dem? Eller? Två stycken doga berserker rush. Alltså, blev one-shotade, så det var nog... Det gick någonting fel. Men var det... För att de stod i vägen eller för att de blev Berserk Rusha? Jag tror det var vi som stod i vägen. Okay. Det ska inte hända, man har typ 5 sekunder på sig istället för bakom. Man ser en castbar på bossen när han börjar ta sin target. Ja. Ja, det var självklart missa. Jag ska fista. Så om Rickard dör Linus backup eller? Ja, om jag dör. Men jag ska inte dö. Det var ju... Jag vet inte varför jag dog. Eller om någon där uppe där. Som är DPS. Säg till när du är redo Linus. Jag är redo. Okej, då kör vi en pull timer här. Berserk Rush alldeles strax. Så den står rätt. Beware. Alltså, också ingen får dö och bli där.
Alltså det är för enkelt för att dö av den där. Det får inte hända. Oj, jag hade jag glömt att jag har shadowstep istället för. Ja, ja, man får vara försiktig med både shadowstep och vad heter det? Vad fan är det nu heter? Den som combat drag så. Jag skulle köra sprint i sig egentligen men. 5 4 3 2 1. Five, four, three, two, one. Akta nu allihopa, fan kommer behöva blinka eller någonting. Blink är jättefarligt, jag borde aldrig göra. Kan han boppa honom att du dör. Den är kvar. Ja, nej. Vad händer där? Missa. Jag hade ingen blink efter att jag kom ut ur Icebox. Jag trodde jag skulle få bort. Så jag, ja, gick. Hoppade du ner igen, Tony? Ja, just det. Men det är helt tomt, så man. Ja, nej, men de respawnar ju alldeles strax. Man får nästan full, Roar of the Crowd. Vi har noll just. Nu har vi noll, vi borde bara wipa det. Vi har tappat allting. Jag antar att det var fan. Nej, vi behöver inte wipa det. Nej. Vi är bara det bästa att döda två stycken och vi har en bättre uppe. Wipar inte. Alltså det är egentligen bättre taktik att bara inte dö. Så att man inte tappar än att försöka kriga för att få upp. För så har vi kört när jag puggat det bara. Att första prion att ingen dör, för då tappar man. Ingen dö. Det är ju det. Fast ingen har ju dött på grund av att vi försökte maxa. De har ju dött för att det är fail. Ja, jag. Det är bara två döda, det är fan ingen fara. Jag vill, ska vi, kan vi dra en rest på? Man tappar ju den här bonusdamagen om någon dör. Ja, ja precis, vad det är för jag vill att få, ja, men nu bestämmer oss för att inte göra det. Får jag upp den här nu? Kan vi resta kanske Arna, för vi behöver hans DPS, han är fan topp. Beware. En sekund. Ja. Ja, nu springer vi tillsammans, bra. Om du stannar också kan vi ha ihjäl det här. Shit, vad fan var det där? Vad fan var det? Stanna kvar här så kommer vi få upp Warren tror jag. Det där var jävligt tabbe. Det stod och trankade. Vi har en battle som 2 sekunder resta healen. Mm. Fel tigern. Han är på Kasharna. Sanne, kan du resa han eller? Mm. Det är på en eld. Det är på en eld, så var försiktig. Ja, det är bra. Alla range på fucking tigern. Vem är han på härnäst? Alltså ordning, okej. Jag hade disengage på CD. Jag orkar inte. Ja, vem går upp istället för Dennis? Ta Shai. Sweet. Ja, det är fan, Shai måste upp. När du går upp. Shai i mitten och går upp med mig. Ja. Misdirektar mig. Spring vänster och misdirektar dem. Alltså vänster. Kuk. Vänster när vi kommer upp alltså. Jag kommer inte upp någon annan tur. Jag blev uppdragen. Okej, gå bara åt höger. Skit i båda. Okej. Jag följer efter dig. Ja, vi har noll roar igen. Men bossen ändå så pass låg så vi kan döda den utan roar. Måste tappa någon redar ner bara. Ja, aggro. Jag blev stannad 5. Ja, det var drygt. 5, 4, 3, 2, 1.
Akta nu. Din... Jag kommer in. Beware. Jag fuckar upp. Ja, han byter target mitt i ruschen. Gå upp. Ja, nej, det, han byter när någon dör. Det är därför han bryter. Det spelar ingen roll vem som dör. Ja, men det är bara dö här. Alltså, vi får inte tappa någon spelare. Vi får inte tappa någon spelare. Så tidigt. De, nej, alltså det är jätteilla när man tappar någon. För man, då går, vi tappar all roar då. Och om vi hade haft full roar där så hade vi vunnit. Så, det är så pass stor skillnad det gör. För att vi förlorade. Jag vet inte vem det var som dog först, men det spelar ingen roll vem som dog. Det spelar liksom ingen roll om du gör en extra... Vilken spel det nu är. Nej, alltså det är... Du bara överlev. Ja, det bara står vi in. Feast. Wux, skulle inte du köra Burst of Speed istället för Källarsnappare? Ja, men det är ju någon som... Jo, jag ska göra det. Eller jag vet inte om jag ska det. Jo, för den här fighten. Ja, men... Akta var Berserk Rush. Det är... När han vänder sig om så står... Håll sig bara till och alltid stå i ryggen på honom. Det är... Tänk bara så, då borde du aldrig bli träffad. Ja, men jag gjorde det där. Sen sprang jag runt och då ändrade han håll. Ja. Så jag vet inte. Alla är redo så vi kör bara en snabb. Snabb pullar. Buffar. 5, 4, 3, 2, 1. Med snart Berserk Rush. Var beredd på det. Bakom. Ja. Bakom är relativt så att... Det är väldigt inte relativt. Inte framför han. Det är väl inte relativt. Han vänder sig ändå alltid mot den så det är alltid framför honom. Fokus nu. Akta dig ut från mitten nu grabbar, kom igen nu. Bra. 5, 4, 3, 2, 1. Kom katt. Ashai. Hoppa inte ner här nu. Stanna kvar så vi får upp roaren. Ja, det var mitt. Jag gjorde fuckar ut. Jepro, du kan inte iceblocka där. Du måste blinka iväg. Kommer då. För i helvete. 5, 4. Akta nu, du kommer att besöka rushen igen. Okej.
fel katten här. Nu dinka som händer så måste röra sig till en pelare. Det kan inte vara samma pelare, kom ihåg. Han kommer dö innan. Vi är på bossen nu. Crowd, allting så bra ut hittills. Förutom att vi förlorar box där. Chain hurl. Shit, ja, det är jättemycket farligt. Akta en man är där. Ja, bra. Slösa ingen CR på DPS nu. Akta bomber här uppe. Eller död uppe. Okej, du måste hoppa ner. Hoppa ner allihopa. Ja, du är healer. Ah, fuck helvete. Nej, sådär. Se till när din kropp är nedermordad så kan jag karessa dig. Måste jag springa iväg vidare? Ashai, du måste se till att... Ja, du, okay. Ja, det var ju en fire pillar uppe så du borde ha stått i den. Är din kropp nere? Nej, jag är inte nere än. Jag har inte åkt ner alls. Okej, okay, ja, den kom, då kom åka ner. Han kommer springandes nu. Nere. Kan du resa inte han, Prilla? Mordad. Ja. Bra. Få ihjäl katten nu, det finns ingen... Där kom den på varje pillen, så. Den där, satt pillen. Är jättefel, akta nu. Ja, men det ser ut att vara okej. Okay. Bra då, bra då. Okej, okay, DPS av bossen nu. Ja, det är nästa hurl nu snart. Ha inte ryggen mot en pelare. Nej, alltså. 4, 3, 2, 1. Ja, vi tar den en gång. Fixar inte. Håll fokus nu, kom igen, fokusera bara. Detta fixar vi lätt. Han hans timing så blev det tiger. Helt annorlunda. Tiger, på tiger. Fokusera nu. Se upp, Ashai. Han gick in i eld direkt. Kommer efter psykom. Stanna kvar här uppe, vi måste få upp vår favor, roar. Ja, det är två DPS. Det är pillar han åkte ner. Vänster, bra där. Få ner den här stora. Ni kajtar bara katten då, va? Fokusera DPSen på bussen. 4, 3, 2, 1. Ja, jag dör, jag visste. Jag hoppar ner, jag hoppar ner. Vad är det? Oh shit, jag tomtade. Varför fick... Det är egentligen sånt att vara här. Jag tomtade precis samtidigt. Nej, så jag vet inte, sorry. Det är lugnt. Alltså, vi behöver inte två tanks nu, så jag tror vi kommer ta en. Men fokusera! Följ fokus nu, grabbar. Fokusera DPS nu. You can do it! 5, 4, 3, 2, 1. Gillar honom nu, eller? Poppa cool. Jävligt bra jobbat, grabbar. Bra jobbat. Kan någon dra mass rest, vore jätteuppskattat. Bara resta så går det precis här. Just det. Bara release. Det är fan sant, hörrni. Jättebra, jättebra! Bra jobbat, grabbar. Ser det, var bra att du stannade. Det är Nordtug. Ja, bra att stanna. Vad droppar du då? Ja, det är jag är ledsen, Sweetfoil. Jävla äckel. Oj! Jag kör inte addonet nu, som ni märker. Så att... Jaha. Med att vi har en random. Jag tyckte att det är inte rättvist om vi kör med random. Vi rollar först. Rolla ut det fort då, så vi är inne i bonusrolla. Ja, eller hur?
Va? Då har inte ni redan rollat guld. Hörrni, kan ni officers bara hoppa in i chatten? I andra kanalen? Hur ska vi göra med loten här då? Ska vi bara... Alltså, den där andra snubben behöver ju ingenting här. Är det sant? Är det så? Det är bara kloss och... Är det så? Ja, han behöver... Ja, men kan, ska vi bara köra vad? Ingenting. Ska vi köra som vanligt då? Okej. Addon heter... Jag vet inte om jag kan slå igång det nu. Ska se. Var är RC? RC... config. Jag vet inte om det går liksom. Om det, nu när jag redan har lootat, men det kanske går. Toggle usage. Ja, men sådär. Okej, då kör vi. Han behöver ju ingenting, det är liksom bara kloff och skit. Ja, det är fan sant. Vi börjar med headen då. Absolut, inte sant. Alltså faktiskt, jag håller med. Guld fick man ju på en extra roll också. Ja, men... Gepron 650... det är alltså prästerna och Gepro. Dinkan 670, Asitromaxan 666, Gepro 655 och Mordad 666. Alla de tre som behöver den mest, det är ju Trials. Jag tycker att någon av dem borde få den. Vad tycker ni? Jag tycker vi är vår första multicore. Ska vi göra, vad tycker du, Marcus? Nej, det spelar ingen roll. Alltså... jag vet, jag tycker nästan att jag menar, Mordad spelar faktiskt bra. Jag tycker inte att han spelar dåligt. Jag vill ju att han ska vara kvar, ja. Han healar hälften av Krille, men jag vet inte hur mycket. Men han är holy, det går inte att jämföra, ja. Tycker jag. Vad tycker du, Linus? Om man tänker healingmässigt. För jag tycker att han har healat bra. Vi kan ju... Jag vill kolla på någon annan boss. Ja. Ja, men... Det är två maskar i och för sig. Ska vi ge en till Krilla och en till en Trial? Ja. Ska vi göra så då? Vem får den utav Trialsen då? Då ger jag första till Krilla då. Han får första. Vem får andra då? Gepro har sämst utav de tre. Sen så har de andra samma. Längs med. Hela ganska bra liksom. Ska jag ge den till Mordad? Mordad, Gepro eller Asitromax? Asitromax, det var han väl som inte var... Det var DPSen. Ja, precis, i norsken. Som... Ja. Han har 661 i level. Vad är han för DPS? Jag vet inte. Ja, men hur ska vi göra? Alltså, jag vill ge inte Mordad. Jag vill Mordad hela. Ja, då säger jag gör det. Okej, då går vi vidare. Nästa item är ringen. Vilka är det som vill ha den då? Tantbrilla ska inte vara med på ringen. Jag vet inte vad fan det är där. Får se, det är Soap Bubbles, Misu eller Palabra. Ja, vad tycker ni? Vad är Soap Bubbles för ringar? 670, 680. Vad sa du? Ja, han vill inte ha den. Han vill inte ha ringen. Ja, då borde ju Palabra få den, för Jukka bättre ringar än honom. Nej, Jukka fan en tankring. Ja, det är det jag säger. Ja, då borde... Då får det där är ju en strength ring. Det är ju liksom Simons offspec, eller? Ja, precis. Det är fan sant. Ja, det är sant. Det är en till Soap Bubbles. Var det två ringar? Nej, det var en... Det är en healing ring. Ja, det är en healing ring. Ring också. Ja, men den vill fan jag också. Eller ingen, det är väl ingen healing ring, men det... En intringen här. Ja, okej. Vilka behövde den? Vilka vill ha den då? Fan, tog den ringen vägen då? Oj, det var många här. Jag har en 655 ring. Jepro, han har 655. Kashana 670, 680. Han behöver minst. Dinka 680, 670. Han behöver inte heller så jävla mycket.
Tantbrilla 680. Ja. Dags att upgrada. Är den till dig själv? Ja, jag tar den. Är vi okej med det? Ja. Okej, vad är kvar då? Är det någonting kvar? Ja, plateheaden. Jag ska veta så att den är bäst i slott för. För? Vad var bäst i slott? Vad var det som var bäst i slott? Ja. Hjälmen. För vilken spräck? Alltså, det är ju Madao som behöver den mest. Ja, den är bäst i slott för... Ska jag ge den till honom? Holy Palla. För Holy Palla? Ja. Ger den till Palla bra. Okej, då ger den till Palla bra. Är du med? Är vi okej med? Ja. Då kör vi på det. Okej, men vi slutar ju här. Det är bara så att alla är fastat, eller absolut. Nu kallar vi det. Ja. Channel switch. Okej, grabbar. Men det var bra jobbat. Vi på söndag så vill jag gärna ha mer signs. Och om vi får upp en raid så går vi på Twins. Men det var jävligt bra jobbat idag. Fan, jävligt snabbt clear och så tog vi karga. Så att jag är jävligt glad. Bra jobbat idag. Vi ska inte bara one-shotta Butcher nu. Nej, jag tycker inte vi ska gå one-shotta Butcher. Bli one-shotade av honom däremot. Nej, men det är bra jobbat. Jag tycker att det var bra idag. Absolut. Ja, men tyck där. Det tycker jag. Men tack för dag. Tack för att ni kom allihop också. Det var bra. Bra jobbat allihopa. Good work. Hej all folk. Hej då. Tack Norman. Tack. User disconnected. User disconnected from your channel. User disconnected from your channel. User joined your channel. Vad vill du? Jag tänkte bara att vi borde diskutera vilka som ska få vara kvar. Vilka som, för nu har vi raidat två gånger så att nu är det dags att bestämma. Så bara Marcus kan komma så kan vi gå igenom det lite snabbt. Hallå? Jag tycker bara att vi går igenom vilka trials som ska få bli, vilka som får vara kvar. Yes. Så jag ska bara gå igenom listan här. Jag kan ta ladda ut blogg sen först faktiskt. Det är fan bäst så. Ja, det blir bättre om vi kan gå igenom det. Måste du gå snart eller Linus? Nej, det är inte. Okej. Då kör vi det här lite snabbt. Linus, jobbade inte du typ efter Normal och till HSN? Och så kom han hem och direkt raidade Sanna. Det han har gjort idag. Vad var det för kortpass? 16:20. Alltså vi har också sagt det. Alltså visst är det sinnessjukt att han har accepterat 4 timmars pass. Känns så jävla weird. Vad heter det? Var det bara jag som var förvånad över att vi tog det? Helt sinnessjukt. Vad hände där nere? Jag hade väldigt svårt att se vad som hände där nere. Varför dog folk? Folk stod... Det var jävla störande att folk dog på det där. Sjukt irriterande. 1, 2... Ja, det var fan sjukt störande. Det var bra alltså att one shot allting. Det var 6 wipes det där, bara som du vet, det är inte så många. 1, 2, 3... 6 mindre än vad Patsos killade var. 3, 4, 5... 6, 7... Jo, precis. Ska ladda upp det bara. Så stänger ner streamen också.